Hej, Carolina Wallström, kommunalråd och skolpolitiker i Örebro kommun. Den här veckan har Liberalerna lagt en ny skolreformsförslag som innebär att vi ytterligare snäpper upp och sätter fokus på att alla elever ska nå godkända mål i skolan. Liberalernas nya förslag innebär i korthet att vi vill ge Skolinspektionen mer verktyg att ingripa mot skolor som inte gör sitt jobb och ger eleverna det de ska ha. Men det är också att se till att det blir omedelbara böter och viten när man inte gör vad man ska. Det ska inte bara svida, det ska brinna. Förslaget innebär också att vi måste begränsa vinstuttagen i skolan. Vi måste se till att inget vinstuttag är på elevernas bekostnad. Vi måste se till att investeringarna blir långsiktiga så det är elevernas framtid vi bygger. Liberalernas skola lämnar ingen efter och det håller ingen tillbaka. Alla ska ha möjligheter till utbildning. Det är allas framtid vi pratar om och skolan är nyckeln till framtiden. Vi måste sätta den nyckeln i dörren och vi måste öppna upp för alla elever och se till att de får det de har rätt till. Vill du som Liberalerna satsa på skolan? Tycker du att våra barn är nyckeln till framtiden? Då ska du rösta på Liberalerna i hösten 11 september. Och kryssa gärna med.